Jag vill bara att du ska veta att jag besöker dig varje dag. Och jag försöker påminna mig om de sista orden du sa innan du dog. Jag minns inte. Jag visste det. Ändå sprang jag inte. Jag begravdes nära min första skola. Bilskroten var ju som en stad. Världens vackraste stad. Nu vilar jag hos ditt vatten. Jag kommer tillbaka. Bara så enkelt. Inga konstigheter.